Är vi stolta över att kunna meddela att Kwasi äntligen ska få den minnessten han förtjänar. Och detta är inte en handling av respekt gentemot en individ, utan det är också en symbolisk handling som lyfter fram afrosvensk närvaro. Vad är vi för samhälle om vi kan tillåtas att säga eller tänka på det sättet? Så länge de bara dödar varandra så gör det ingenting. Till kyrkan för den här minnesstenen. Vi är mitt i Stockholm på det vackra Södermalm, och jag tror att vi är många som älskar den här platsen, som gärna tar vägarna förbi. Det är en oas både inne i kyrkan men också här ute. En plats. Tack till alla er som har gjort det här möjligt. Och låt oss tillsammans fortsätta att kämpa för en värld där alla människor behandlas med värdighet och respekt. Tack. Dets grymheter och den brutala verklighet som människor levde i på den tiden. Dagar som dessa, så det är svårt att inte bli påminn om att människans grymhet och ondska är ju värt att stanna upp i varenda gravsten och försöka föreställa sig: hur levde den här personen sitt liv? Hur kände han eller hur kände hon? Hur tänkte de, alla de som ligger här? Vilja att skapa ett bättre samhälle. Vi är tacksamma över Sverige och över Stockholm. Och en dag som denna, när vi ska minnas vår vän som levde här för länge, länge sedan, en annan stockholmare, så kan vi tänka på de stockholmare som finns här idag. Vad många bär med sig från sin barndom, kanske i andra delar av världen, eller mitt ibland. Ser här, titta gärna runt. Vi har bikupor, vi har minneslund, vi har otroligt mycket vackert här. Tack för att ni kom. Mm. Ursäkta, kan man få en blick här? Tackar. Så, tack så mycket allsammans. Tack. Johan. Ja. Det finns möjlighet.